Men det blir typ som att det känns skit. All right, välkomna till ett nytt avsnitt av den här så kallade vloggen. Idag är det något kul, idag så ska vi till Mjölby. Och med mig har jag min radarpartner Kalle Mattsson. Wow. Riktigt kul. Jag har mutat Kalle till att spela en tävling med mig idag. Nu kan vi fortsätta. Skål. Skål kompis. Nu har vi anlänt till Mjölby och vi har kommit fram... Oj jävlar vad rädd jag blev. Kommit fram till vad jag tror. Vi är där stor svarta paddeln, men det är inte en människa här. Hallå! Exakt. Båda är tre. Ja, det måste vara fel alltså. Jag tror att det här är en gammal hall och att de har byggt en ny hall. För det fanns ju en till och de hade ju samma logga ju. Jag åker till den andra. Sluta. Nej, här har de ingen tävling. Vi drar till nästa. Där va? Ooh. There's a red carpet. Då är det entré i Mjölby, Mattsson. Red carpet. Hej, hej. Fin hall ju. Kolla här då. Game room. Nej, vad nice. Kalle, ditt rum. Här är mitt rum. Det är mest för våra barn. Det är smart att bygga ett eget dagis. Jag får fortfarande inte lyckats få in. Många bra spadar här ju. Super nice. Super nice. Vad spelar ni med för bollar? Torbåda. Ja, det är det. Ja, det är nästan. Hur är banorna här? Är det, skulle du säga, du som spelat mycket här? Inte jättesnabba. Nej. Bistro. Ja, väldigt bra. Ja. Så fint. Är det du som har inrett? Det var inte till mig, nej. Fan. Kings. Är du? Nice. Det här är ju jättesmakfullt ju. Superfint. Det är gött att se att det är någon annan än Bonn som också har satsat på dyr inredning. Verkligen fint. Nu snackar vi. Luktar helt nytt också. Så fint. Ja, här trivs jag. Putsar ni de här eller? Exakt. Ja, riktigt bra. Det här gillar jag, att man kan sitta här och köra sin fys och kolla på paddel. Då finns det inga ursäkter du? Nej, det gör inte. Riktigt fint. Sitter ni på vippen? Jajamän. Players room. Klass. Tjena det. Tjena. Kommer vi störa i vippen här? Sitter du och skottar eller? Ja. Spelat in, känt lite på banorna. Konstaterat att det är lite halvsnabbt, halvsandigt. Men det verkar bli utspring imorgon. Så jag vet inte om det är positivt. Men jag hade lite problem med lamporna. Det ska jag erkänna. Sådana här långa lampor. Då försvinner liksom bollen in i den. Jag vet, jag är gnällig som fan. Men jag missade bollen flera gånger. Så någonting är det. Men nu ska vi då käka en pasta. Och checka in på hotellet. Come on! Checka in på hotellet. Hej! Hallå kompis! Har du flyttat in? Vet du vad jag tänkte göra nu? Nej. Den här fläkten. Nu ska jag, vet du, fläkta mina skor. Alltså som blir tåra? Brukar jag att jag har med min skotork faktiskt. Nej, har du det? Ja. Nej, har du det? Ja. Hur var det här då? Är det mitt kort? Ska du inte med nu? Nej, det funkar. Jävlar! Nej, det funkar. Jocke! Kom igen nu Jocke för fan. Jocke boy. Jag vågar inte komma fram här. Vad som händer? Ja, men jag måste pissa. Nej. Inte där. Jocke, du får pissa hemma. Men jag kan inte stå och pissa här, fattar du? Men jag är en jävla idiot. Macke! Nej, jag klagar! Vad gör du? Kör du någon dokumentär? Ja, jag kör en dokumentärfilm här på Silja Line. Silja Line? Ja. Va? Vi är ju snart framme i Finland ju. Lura mig inte med den en gång till. Den har redan gått på. Men det gungar lite, känner du inte det? Nej. Nej. Jocke, kom nu. Ja, jag pissar nu och ser. Så gott, boys. Du spelar gott. Love you. Hur lät? Du spelar gott. Kom Jocke. Okej, nu har jag fått lite linda av Kalle. Skorna är på tork. Vi går och lägger oss va? Godnatt, bonan.
ställer vi klockan på 7. 7.00. 07.00. Det är tidigt. Ingen spansk tid, du. Usch. Usch. Men vi ses imorgon. Godnatt, godnatt. Godnatt. Två riktiga fyllon. Stod och sparkade på dörren här. Vi orkade inte öppna och fronta dem. Men nu hör jag att den ena bor bredvid mig här. Så att, jag hoppas att de däckar snart. Men nu ska jag linda om mitt raketas. Och sen ladda in för imorgon. Jag vet inte så mycket om motståndet mer än att det skulle vara två juniorer. Lokala. Så att det kan vara hur som helst. Men vi behöver inte älta det nu. Vi ses imorgon bitti. Godnatt. God morgon, god morgon, god morgon. Håller på att klä på mig. Vi spelar alltså första matchen klockan 9:15. Och nu är klockan är 7:30. Så det är ingen stress. Men frukosten öppnar nu och det tar en halvtimme dit. Så min tanke är att dra om en kvart och hinna äta. Så då måste vi pinna på lite. Bonpaddel. Det låter lite hes, men en kopp kaffe på detta så är jag nog på gång. Då ser ni alltså en defensiv frukost. En offensiv frukost. Han håller på att värma upp släggan nu. Ja, vi måste fan dra om 5 minuter så vi pinnar på. Let's go. Let's go. Här står den. Precis innan jag åkte var jag och hämtade ut en hel kartong med grejer från racket. Så nu ska jag se vad jag ska spela i. Rött och grått kör vi på idag. Perfekt. Okej, Kalle. Game time. Kör vi. Det känns sjukt bra. Sjukt bra. Jag satte inte en bandeja overhead. Jag ser inte bollen. Du vill bara vänta upp nu. Det kommer komma. Lobba till mig. Det är riktigt hemskt. Okej, kör vi kom. Kör vi partner. Let's go. Kom on. 6-2 första set. Svaj i början. Men Kalle kom in i det starkt. Ja, nu börjar vi komma in i matchen igen. Måste få vårt tempo på matchen bara. Det är det som gäller. 2 hours later. Vinst. 6-2, 6-1. Bra. Ändå spelar vi inte så bra. Eller jag spelar lite svajigt tycker jag. Men det blir typ som att det känns skit. Men det här är en klassiker. Alltid första matchen på tävlingar är svajigt. Speciellt i ny hall. Nytt ljus. Mm, och så spelar de här ganska mycket långsammare än vad vi kanske gillar. Spelar smart på så vis. Vi kom in i deras tempo liksom. Exakt. Vi gör det bra. Du höjde mig. Det är det viktiga. Vi gjorde vad som krävdes. Ja, precis. Nu ska vi möta vinnaren av denna matchen. Så ska vi kolla lite på den. Ser heta ut. Bra, Hannes. Laddad. Sjukt laddad. Det blir otroligt kul. Kalle ser tänd ut. Jag är tänd. Andra matchen. Nu gäller det. Nu möter vi hemmafavoriterna. Det gick ju snabbt, Kalle. Ja, 6-1. Det bra. 6-1 första. Vi spelar bra nu. Helt annan känsla nu för den här matchen. Intensitet, bra tempo. Slappnar av framförallt. Exakt. Våga lite mer nu. Ja, det är skönt. Det är nice. Nu kommer stödet. 5-2, andra set. Kom igen, Kalle. Let's go. Knyta upp direkt. Vad säger du om Mattsson? Han är annan. Är han kärkraftverk eller? Han är bageri. Jag ska ta min kanelbulle nu. Ja, det är dags vi. För det nu. Bra kompis. Grymt bra jobbat. Ja, 2 vinster avklarade. Inte de bästa matcherna, men du spelar riktigt bra andra. Ja, men nu börjar det kännas bra. Nu börjar man komma in i banan framförallt. Ja, precis. Lite sandigt. Nu ska vi dra och hitta något att äta. Jag hoppas inte Harmi kör, för då går det fan att hänga efter. Finns det muy rapido, eh? Snabbt så ska du släppa. En timme till match. Jag äter halva bara. Ja, bra. Det är bra. Jag vill inte höra någonting om att du är kink i magen eller något. Segermåltid. Nu har vi käkat och ska åka och kolla på grabbarna som spelar A-klass. Så mot hallen igen. Tror du han är från Jönköping med de tofforna eller? Det här är direkt från Iran, brorsan. Teheran! Visa vilken fucking brush du är nu. Jag lovar att här kommer ju gnälla på att det var dåligt tejpat sen om det inte går vägen. Om vadå? Govig, vad menar han? Om vadå? Låter han säga så? Om foten inte går bra. Om det inte går vägen. Kan det inte gå vägen när vi två spelar? Vet du goa vi är eller? Du ska nu lägga halva åttor. Inte listan på. Man börjar så här. Men bror, du måste lägga halva 8. Det här är inte en halv 8. Men vadå en halv 8? Du kan göra en hel 8. Ja, gör det. Det är bättre. Vänta, låt mig låsa fot och så. Kom lite längre. Du är som cozy driver alltså. Den är så långt bak. Kan du inte göra den själv istället? Är han min partner eller min motståndare? Jävlar, vi behöver 6 rullar till Rodba och du köper det. Dags för Harmi och Govik och göra sin första match. Vamos.
Yo me muero por una prueba de placer. Siempre que estoy a tu lado, lo que siento nadie más lo podrá saber. Vamos y sin censura, yo te hago todo a ti dulzura. ¿Qué pasó entre yo? Solo cuenta todo. Y si tú quieres te pone a buscar. Como tú lo mueves a pa pam pam, haciendo locura en la mañana. Si alguien te pregunta no ha pasado nada, solo amaneciste en mi cama. Dale, bésame, ven y atrápame. Lycka till. Du har vänt upp honom åt oss. Jajamän. Lycka till, Mr. Holm. Lycka till, lycka till. Det är dags för de riktigt tunga spelarna. One eternity later. Jag spelade ju precis in utan ljud i slow motion. Okay. Att vi sa god morgon och vi är fortfarande här i Linköping. Det är dag 3. Jag har varit här i 2 dagar. Jag sa ju det utan ljud, men att vi har bara spelat 2 matcher. Så vi har spelat mindre än hälften av matcherna. Och idag har vi förhoppningsvis 3 matcher kvar. Kvartsfinal om 2 timmar. Så att frukost nu, åka till Mjölby och spela kvartsfinal. Och ge allt. Oj, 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 oj. På tå. Tack så städa 3 matcher. Ja, det är det. Vi ska också städa 3 matcher. Det är målet. Come on. Are you in the quarterfinals? I think so. Dags för match, Kalle. Då kör vi. Känns det? Känns bra. Ja. Så laddar du. Jag är lite morgontrött, men det är ju alltid. Klockan är 10:10. Matchstart 15:15. Börjar fyllas på här. Och Mr. Fors och Johan Holm kom för att coacha oss. Så det är bra. Nu in och köra. Stödet till Lina också. 3-2 break. Pepe och gummi. Första sätt i hamn. Kalle spelar bra. Kalle bär oss. Men det är lite gummi, det är nerver. Vi kör mycket så här lobb på mig, så jag kan inte jobba djupet så bra. Så länge vi inte ligger bollarna på hans forehand på backhand. Han är fortfarande relativt ofarlig. Liksom, ja, jag vet. Men om jag är framme och han får dem forehand, då kan han bara inte ens göra något farligt. Nej, exakt. Det är bara... Kalle spelar som en gud. Mucho. Han är häst. Bra jobbat, Kalle. Detsamma. 6-2. Ja. Vidare mot semin. Så... Det känns bra. Kalle spelar riktigt bra. Jag var nervös hela tiden. Men jag var också lite spänd såklart. Mycket publik och ja. Så fick man mycket tid på varje boll tycker jag. Ja. Men vi är tvungna att göra någonting konstant liksom, för de drar ner på tempo så mycket. Och det blir att när han drar ner på tempo så mycket overhead mot dig, så måste du varenda slag liksom, sätta fart. Fullsvinga liksom, och det sätter misstag. Hög press på dig. Nej, exakt. Men nu tar vi en kaffe, va? Det gör vi verkligen. Och så kollar vi lite på A-klass-spelarna och sen laddar vi in för semi. Mål! Come on! Lycka till! Tack man! Lycka till!
Lycka till, Adam. Tack, Adam. Good luck. Hur gick det? Lycka till. Hur gick det? Jag såg det. Ja. Hur mår du? Fin nu. Har du sovit gott? Ja, du då? Gotta get that. Boom, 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 gotta get that. Boom, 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 gotta get that. Ami, det blev vinst i kvarten. Helt otroligt. Fick spela ett superte. Sjukaste supertre. Nej fan, jag var inte bra där. Jo. Nej. Fick ju svinbra start. Sjukaste vinsten någonsin då. Och jättebra du. Helt otroligt. Vinner i Mjölby. Första A-klassen då. Semi mot Reggaeton. Reggaeton och Råd. Mr. Richard Råd. Allt att vinna, allt att vinna, allt att vinna. Rutin. Vi spelar samtidigt tyvärr. Hami och resten av A-klassgänget tar utspringsbanorna, så jag och Mattsson. Det är dags för oss att gömma oss. Nej. Ja, vi får gömma oss lite. Men det är gött, jag tror att en bana utan utspring kommer gynna oss. Verkligen, vi bara går på allt. Matchstart om en timme. Vinst. Nu en promenad. Sen tillbaka in i hallen. Snart kan du dra till gymmet. Så ja. Känner jag bara fylls av energi. Fylls på med semikrafter. Bra, bra, bra. Jag taggar. Bra rack i alla fall. Godkänt rack. Fan vad starkt, eller? Så bra, vi börjar matchen så dåligt. Alltså så där svagt har vi nog aldrig börjat en match. Det var därför jag blev nästan lugn. För jag visste att det är aldrig hur en match börjar. Så vi var ledsna i början. Vi hade helt förtydligare och så började vi göra. Allting studsar emot oss och så började det sätta sig i huvudet upp. Så ser man varandra. Ja, men också egna enkla misstag typ. Ja, precis. Så det blir break, det är det första vi gör liksom. Ja, exakt. Det var smart av dem att ge oss servern. Ja, faktiskt. Det gick ju vägen. Vår taktik. Exakt. Nu är det final. Nu är det final. Då kan vi bara kul. Ja. Vi är i final. Grattis. Final, final. Amen. In! Grattis boys. Vamo. Final boys. Vamo. Kör vi. Stark. Finaldags. Ja. Känns det? Känns bra. Okay. Riktigt bra service. Finallinning på gång. Säger som Hami. Allt vinner. Allt vinner. Möter vi första sidan. Så vi har gjort vårt jobb. Tagit oss hit. Så vi bara kriga hela vägen. PP under mars. Tribute Patrick Persson. Come on. Fråga om de hade kul. Det är det viktigaste. Han drar med. Hjältar boys. Ja. Slagna i så fall. Slagna hjältar. Ja.
Ja, det var tråkigt. Konstig match alltså. Ja, väldigt svängig alltså. Men vi hade alltså matchen avgjordes. Jag sa det precis. Andra gamet. Tredje set. Golden point. Fick vi inte den med oss liksom. Sen bara rann det på liksom. Fyra golden i tredje emot oss. Vilket det betyder att de var bättre. Men det är ju det. Gratulera boysen där. Tack. Officiellt grattis. Nej, bra krigat. Bra kämpat. Bra match. Ja, det är det. Absolut. Ni gör det bra. Hem och träna vidare. Du, tack för en bra tävling. Tack själv. En sista fråga bara. Varför finns det en rondell med en stor potatis? Här har vi alltså en potatis. Det är också något att vara känd för. Mjölby. I Mjölby. Det fanns ju faktiskt förr i tiden så stod det mellan att vi skulle heta Mjölby som är mjölet. Eller Knölby för potatis. Så det är potatis och mjöl som vi kände för. Vi kör om, va? Jo, lägger min tid i det. Det här vänder fan matchen, alltså. Faktiskt starkt. Starkt. Riktigt starkt. Kung. Fan vad bra spelat. Bra, tack, hej. Måste avsluta vloggarna. Vad säger vi? Vad säger vi till Mjölby? Tack Mjölby. Tack Mjölby då. Där står vi nu här. Vi kommer tillbaka starkare. Tack för att ni har kollat. Puss.